Ja, här har jag allt hardware. Nu kommer jag inte att plocka upp alltihop, men jag kan i alla fall visa det. Det är ju Tamas originalställ. Det är en ganska fiffig grej. Det behöver aldrig skruva fast, utan du klickar bara fast den här. Riktigt smart. Och här har vi bukhållarna som du fäster fast. Det finns oändliga möjligheter att ställa in. Virvelställ. Ja, massa andra original Tama-ställ och en del andra ställ också. Hi-hat ställ där nere. Drömstol. Pinnar. Kan du få höra på den här totalt ostämda.